Micke Johansson, det blev förlust mot Södertälje. Varför? Ja, det är lite svårt att få dit puckarna idag. Så man måste nog göra 2-3 mål för att göra mål, eller för att vinna matcher. Och det gör vi inte idag. Sen Södertälje för att 2 mål i och för sig powerplay, men vi bjuder på bägge 2. De är helt rena på båda målen. Så det är lite olyckligt, men vi måste göra mer mål. Det är det går ut på. Ja, men varför kommer då inte målen? Ja, vi är för dåliga.